Folk hugger, folk mördar. Nej. Folk snackar fucking för mycket, det är vad de gör. Sen att de börjar snacka hiphop och grejer. En riktig MC, han representerar sanningen från sin synvinkel då. Förstår du? Sanningen är det farligaste vapnet. Och det är precis vad jag ska göra. Jag ska berätta sanningen en gång för alla. Jag släppte några rader och idioten fick panik. Alla vet en fitta lipar efter lite hård kritik. Så jag tog med min hammare för du liknar en spik. Sätter dig på plats, det kan göra ont så bara skrik. Ändå du ljuger igen, slampar du suger som en. Tror att du duger men du kommer väl inse det sen. Säger du är bättre men du sliter för att vinna. Sen han ber, snälla jag vill bara GG ska försvinna. Sluta leka kändis, du blir inte något tuffare. Istället var dig själv den du är, en fattig luffare. Svär en riktig bluffare, ni ska få höra sanningen. Den okände GG fick han att tappa andningen. Vadå fixa min asyl, jag är en stolt flykting. Så skit i min asyl och fixa istället din brytning. Och att växa upp tycker jag kan vara viktigt. Men ändå, idioter tror vampyrer finns på riktigt. För att sänka dig behöver ingen vara fan stark. Du är mer turist än jag, Skåne till Danmark. Precis som du, inga namn behöver nämnas. Det blir sista versen jag släpper, behöver inte hämnas. Du borde gått på mina lektioner och lämnat skolken. Kolla på det nu, du bara hatade av folket. Berättade på sanningen, jag spelar inga spel. Nu du faller ner för kanten, det är klart det är GGs fel. Någon överlever, någon kommer aldrig ut. Snipp, snapp, snut, så var denna sagan slut. Någon överlever, någon kommer aldrig ut. Snipp, snapp, snut, så var denna sagan slut. Någon överlever, någon kommer aldrig ut. Snipp, snapp, snut, så var denna sagan slut. Någon överlever, någon kommer aldrig ut. Snipp, snapp, snut, så var denna sagan slut.